un dragón, ¿eh?
Крахом проще. Ja, ich lasse auch. Take a piece on it. Nu kan jag göra med känslan. Och när jag trycker ner hissen så går jag upp igen. Då åker jag heller ner, men gör ingenting. Nej. Hur ser du högst upp då? Ja, det är samma knapp här. Ja, det är omvaken igen. Vänta, tryck in lite. Jag ska prova att trycka och klicka upp. Nej, nu tar du lilla lugnare. Vänta, jag ska prova den här igen. Den hissen tvärvända.